ska vi se, då ska vi ta emot ett samtal till. Från Luleå så åker vi raka vägen till... Hej, vad heter du och var kommer du ifrån? Hej, jag heter Gunvor Karlsson och bor i Eneryda. Hej Gunvor, vad sa du att du ringde ifrån? Eneryda. Eneryda? Ja. Ja, det är lite, är det Smålandshållet eller? Ja, det är det. Ja. Du, vad ska vi hitta på för nummer till dig här då? Vi har 1, 2, 3, 4 och 6. Jag tar nummer 1. Nummer 1. Vi kikar. Och då ser vi att det är... Ja, men det här är ju härligt. Färgfemman. Den är ju alltid välkommen in i spel. Gunvor? Ja? Du, känner du att du vill köra en liten färgfemma med mig här? Ja, gärna. Ja. Eller hur? Man blir ju liksom pigg av denna. Det gäller att ta siffror och nummer och det handlar om att inte få samma färg två gånger. Men det kanske du vet om. Ja, det vet jag. Vad tycker du vi ska börja med, Gunvor, då? Vi börjar med nummer 1. Vi börjar med nummer 1. Och den här är ju säker. Och du har 20 000 allt till köket. Jaha. Mm. Vad ska vi ta härnäst? Nummer 7. Nummer 7. Vi går diagonalt i denna. Och det är ju passande bra, för då får vi resor för 20 000. Ja, tack. 40 000 är du uppe i. Och vad tar vi nu, Gunvor? Nummer 15. Nummer 15. Där bryter vi trenden lite. Och det var väldigt bra. Gunvor, varför tog du 15 av alla dessa nummer? Så jag tog du 15. Känner du någonting nu? Nej. Titta här nu. Titta nu, Gunvor. Ja. En miljon! Nej! Jo, en miljon! Det är ju helt... Ja, jag tar ettan. Ja, jag tar sjutan. Men jag tar inte 13, jag tar en miljon istället. Gunvor. Jag måste tala om en sak. Ja, gör det. Att jag ringde till dig i november och vann 50 000. Va? Det är ju fantastiskt. Du har kommit fram två gånger. Jag är din lilla lyckoamulett. Ja, verkligen. Du, Gunvor, vi hoppas att du är med oss många, många gånger framåt här nu och ringer in såklart. Du, jag har eftersom... varit med sedan början kan jag säga. Vad fint, tack för att du är jag det. Jag prenumererar. Vi älskar dig för det. Du, eftersom du fick en miljon nu så får du inte fortsätta, men jag tror du är rätt nöjd. Nej. Ändå. Ja, jag är jättenöjd. Ja. Tusen tack. Ha det gott så länge då, Gunvor. Ja, tack. Hej då! Hej då!